Tjena, det är Marcus Nyman och välkomna till ett Mario Maker 2-race med Adam. Tjenare, mannen! Tjenare, mannen! I förra... Vad sa du? Vad ska vi göra idag då? Ska vi snacka om förra gången? Vi ska snacka om hur Edam gjorde jättebra ifrån sig förra gången. Ja, vem är den här Edam egentligen? Jag tror det är din kusin eller någonting. Alla i din familj heter väl någonting med damm i slutet. Ja, alltså det är ju så. Jag är ju med i dammfamiljen, så... Dammfamiljen är du med, ja. Dammfamiljen. Oh, en one-up. Ah. Eller borde jag säga en one-up-de. Jaha, en one-up-de. Ja. Ja, här var du. Här är jag. Då är det säkert ingenting här. Jo, en... Förutom en sån där. Men fan, så tar du bara två. Japp. Yep. Jag lovar, jag kommer dö nu också. Nej. Åh, oh, jag nej. Behöver vi ha... En bomb, ja. Om vi behöver ha coinsen, alltså, då blir jag inte glad. Wow. Och så dör jag av det där stället. Det där var fan det sämsta dödsfallet. Jag tror vi behöver coinsen. Bra, då är jag glad. För jag är bra på att vara glad. Woho! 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 Det ser där den. Nej. Jag älskar den låten. Japp. Jag gillar inte solen. Du gillar inte solen? Nej. Why not? Ja, den dödar mig. Aj, så du har solen nu så jag slipper. Japp. Tjenare. Tjena. Och så tar du sista. Ja du. Men vart är dörren? Oh. Är den där nere? Ingen aning. Det jag gissar va. Och akta dig. Oh. Nej, så tog jag. Ja, dörren här. Oh. Och målet är här med. Alltså jag blev så sur. Jag blev så sur. One up också. Så jävla bra. Ja. Maxpoäng för dig alltså. Ja, gillar du inte solen dock? Nej. Gillar du inte solen, Adam? Nej, men jag tror att Edam hade gillat den. För den hade nog varit på hans sida istället för min alltså. vi hörs ju inte av så mycket med varandra kan man ju säga. Men... Ja, Edam har sagt att han gillar verkligen mycket sol. Ah, okej, okay, okej. Okay. Ja, det var ju en rätt solig dag. Jag hörde att han gick någonstans, men jag vet inte. Han gick någonstans. Det är så här, bara, ah, en familjemedlem sa att han skulle gå någonstans. Det är bara, vad fan? Japp, så är det bara. Oh! Ah! Fan. Det där utslagning. Jävla dum. Okej. Ohoho! Ohoho! Whoop, whoop! Ohoho! Ohoho! Woho! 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 Ja. Woho! Nej, så dör jag! Jag hatar de här lådorna alltså! Woho! Jag hatar lådorna! Varför hatar du lådorna? Va? Hur kan du hata lådorna? Ja, för att jag slängde dem i vägen för mig själv.
Ja, man ska in här. Nej, ska man inte in här. Jo! Jag tror man hade kunnat. Klara den där utan den där! Jag tror man kan klara den! Alltså. Åh, jävlar vad det går bra alltså. Jävlar vad det går bra. Åh, jävlar vad det går bra! Hallå, bara. Har du ingen checkpoint ännu? Jo, jag har en checkpoint. Sitter in i den här röda pipen. Japp, det gjorde jag. Och jag vinner! Så en one-up och en vinst. Alltså maxpoäng igen för dig! Du annihilerar mig på två banor. Vad är det här? Annihilation på två banor. Det är fan bra. Oh, jag blir sur på riktigt. Ja, du, den där Edan verkade till och med vara bättre. Ja. Men vann han? Nej. Nej, okej. Men han fick ändå 1,5 poäng på en bana, du. Ja. Ja, men alltså, vi vet ju att jag har varit i den här situationen förr, men det var efter 3 banor. Jag älskar ändringen av rösten. Ja, men vi vet ju att jag har varit i den här situationen förr, va? Ja, så är det. Bara du vet alltså. Kan du aktivera denna låda åt mig? Ja, det kan jag göra. Tack. Åh, en nyckel! Åh, var det hit när man skulle? Japp. Tack. Vad fan, ska man inte ens komma upp dit? Nej. Fy fan! Det var ju fuskarna, du! Jag vill inte vara annihilated, denna du vet alltså. Finns det ändå chans för det ju. Ja, men alltså, det är ju mindre chans nu när jag inte är annihilated längre. Alltså, att man inte kunde komma upp där utan ett bra hopp, liksom. Ett bra hopp hjälpte inte ens. Man måste vara tvungen att vara typ kattland. Flygmaskins Mario. Cape Mario annars. Flygmaskins Mario. Fast jag ser... Ja, men det har kommit flygmaskins Mario nu. För det finns ju inte cape på den här. Det finns ju flygmaskins Mario med hatt. Ja, ah, jo. Men den vi körde så var ju Cape Mario. Ja, just det. Ja, det fanns en. Flygmaskins Mario. Fan, jag fastnade i ett hål. Nej, jag bara fastnade. Jag tror den här hette typ en till eller någonting. Ja, oh, nu förstår jag varför. Ja. För det är en till. Och yep. Det är ju myre. Nej, men va? Slår den döda mig och sen går upp själv. Fan. Men ta tag i trädet alltså. Och nu flyger de. What? Men hur? Oh, shit. Vem kastar ner en sån här till mig? Ja, det var jag. Hej. Hej. Vad fan är det som händer här? Ja, jo. Jag vet inte. Åh! Oh! Hur? Jag har ingen aning hur man ska ta sönder dem. Man måste ju typ bli stor och ta skada samtidigt. Nej. Eller ta skada och sen bli stor. Åh, jag vill ha den här. Ja, så här, ta skada och sen bli stor är det bästa. Men nej, jag fick den inte. Nu får du en till svamp. Tack. Nej, nu undviker jag.
I appreciate it. Japp. Alltså det är väldigt rolig bana måste jag säga. Jag försöker ta bort lite sådana här. Ja. Alltså här fastnar en svamp jävel. om vi kastar den uppåt då? Man kan inte göra det. Wow! Du ser upp en flygande skit nu. Det kommer till! Det kommer till! Nej, kommer de flyga i tiden? Ja. Nej, det hade faktiskt chans. Nej, så dog jag. Alltså, för fan. Okej, det går att göra. Ja. Vi måste bara vara smarta. Vänta. Gå inte in i den. Gå inte in. Vi spanar allting nu. Så. Ja. Oh. Eftersom båda var döda. Ja, fin. Ja, jo. Man måste vara snabb när man kommer upp dit. Ja, man kommer inte ens upp dit. Det är ju fan ihåligt. Okej, kasta ut en svamp. Åh, nej! Kasta ut en svamp till! Nej! Ja, nej! Nej! Ja, ta sönder! Ja. Ta sönder! Ja! Nej! Ja. Fy fan, och så var det sista, eller? Och det är boss dock. Vi har inte mycket tid, eller? Ja, jag dog igen. Nej. Okej, jag fick den. Åh, snälla. Okej, det är över. One up. Nej. Nej! Oh, men det var en pipe efter den ändå. Ja, okej. Fick du inte one up? Nej. Okej då. Ja, du alltså. Ja, alltså, du ser ju här att jag kommer närmare och närmare, lilla Marcus, alltså. Ja, den där Edam kanske inte var så bra då. Nej, hur mycket poäng fick han egentligen? 1,5. Fick han bara 1,5? Ja, det var bara en bra där, man. Jag hörde att han fick 2,5 faktiskt. Oj, just det, fan, han fick någonting i slutet, ja, det sa han. Fast det spelar alla ingen roll, du hade la 4. Din dödsfall blockerade mig från att kunna tänka. Så jag hade 4,5 faktiskt för er. Hade du 4,5 alltså? Ja du. Nej, jag dog. Vad är nyckeln? Är den stora eller? Japp, det var det. Nej. Precis här nära. Va? Hur? Nej, du skojar med mig. En liten molen. Då är frågan, har du låren? Jag har inte låren. Oh, in. Åh, oh, men du... Vilka lår är det jag ska ha? Ja, så du klarade det ändå. Jag klarade det. Ja, du, jag hade en mål som studsade på mig där, alltså du vet, under den där, när den blåa plattformen trillade ner, du vet, alltså. Och det skadade mig så att jag inte kunde komma in här. Ja, okej. Okay. Så nu fick jag checka med pointen, alltså. Vänta, du är ju här nu. Vet du vad? Aj. Vad är det jag ska ha här uppe ifrån? Det är en bra fråga. Jag tror jag ska ha typ en power.
Ta med dig honom nu. Du måste vänta på honom. Ja, jo. Det är det jag gör. Nu. Ja, såklart så ska du komma in först. Åh, oh, vadå? Va? Målet var ju där. Varför kom det en sån här boss battle musik? Jag vet inte. Det var det som förvirrade mig så mycket att jag sprang dyr. Ja, och så var det en dörr där också. Ja, oh, fan. Jag vet inte fan vad man vill få. Det är om man vill ha true ending, typ. Vem vill ha true ending? Bullshit, alltså. Jag blir arg. Det hade varit jättespännande att ha liksom sista boss-battlen mot varandra, liksom. Ja. Men nej. Spring till målet bara. Det är så det är i dagens samhälle, vet du, Adam. Det. Ha, vad sa du? Så det är i dagens samhälle, Adam. Okej. Här måste vi vara bra, alltså. Vi tar en one-up. Så. Man ska säta. Oh. Mm. Det är ju inte jättesvårt faktiskt, men... Nej, det är det inte. Det tar ju bara evigheter. Mhm. Jag lyckades döda Koopan. Nej, va? Ja. Jag kan inte ens komma över henne. Fy fan. Ja. Ja, men du vet hur det är i dagens samhälle. Ja. Jag vet allt för mycket. Wow, det laggar till. Åh! Shit. Åh, här är målet. Men det är inte slut än. Nej, jag kan inte fortsätta än. Så att, eller, vänta, nu är det en annan... Ja, nu är jag en annan värld, så du borde... Nu borde jag kunna göra det. Mm. Den borde respawna. Borde respawna? Ja, nu tror jag här fan. Så jag hoppas banan är aslång mer. Eller vart är den? Nej, den har inte respawna. Den har inte respawna. Det är ju väldigt tråkigt. Då är det kört för mig, va? Ja. Och nu tror jag det är kört för mig också. Jag råkade döda en här där jag kör, alltså. Och igen. Ja, det är kört. Ja, men det var ju bra det då. Att man kan träffa Koopan utan att spinna på den övre, alltså, är ju väldigt underligt. Och jag tog inte skada, liksom. Nej, exakt. Den har en lite större hitbox här. Ja. Det där var väldigt dumt för mig. För nu måste det ju bli en dubbelpoängsbana här. Ja, just det. Eller att jag förlorar poäng. På vilket sätt kan du förlora poäng? Har vi en ny regel? Dåligt uppförande. Ja, det är det om man gör sönder sin kontroll så får man minus ett poäng. Ja, jag säger. Okej. Vad är oddsen? Alltså, hur är det ens möjligt? Fy fan vad den satt fint. Mhm. Går det ens komma upp där nu? Tror du kör? Vad var det där? Det var en blooper. Jaha, nej, då är det kört, ja. Ja, du ska skälja.
Här känns det lite farligt. Ja, men så. Självklart, precis på den. Nej! Åh, jag klarade det. Jag källjämpa. Källjämpar du? Mhm. Oh. I did a shell jump. Oh, crap. Nej, du skojar väl, så dog jag. Och det är ingen checkpoint så du kan... Ja, då måste du shell jump också. Ja. Jag har hämtat shell. Nej. Men. Men nej! Nej. Sitter du fast? Ja, jag sitter fast. Vänta. Kolla, du måste vänta med att slå den första. Du måste slå den första. Ja, okej, du klarar det. Kan du bara slå av den så att du kan? Men det var en min. Det var det jag inte klarade. Jaha. Det var det enda hoppet. Det var det enda hoppet. Vad hopplöst det är. Ja. Alltså, det var ju inte svåra grejer det här. Åh, fan. Men jag vet inte, jag kanske trillar ner i sån här hål. Aj. Åh nej, det är en boom-boom-fight. Åh, klar den. Åh, fan. Jag hoppas du dör för att aj, det är nej, ingen checkpoint alls. Oh, det var ändå ett litet hopp där, måste jag säga. Åh, oh, checkpoint. Nu är det en checkpoint alltså. Och nu är det en riktig boom-boom-fight här. Nu tror jag till och med det är tillräckligt. Jag tror det är målet här. Jag tror det är kört, garanterat. Japp, här är målet. Fy fan, så tar den. Ja, men det spelar ingen roll, för du vinner ändå. Ja, det är sant. Jag vill tacka Edam. Mm-hmm. jag tänkte säga varför. Jag vill bara tacka honom. Japp. <Yep. laughs> Tack så mycket till alla som har kollat också. Glöm inte att prenumerera. Om du vill se mer, så hörs vi. Ha det så bra. Hej då. Hej då.